Idag så ska jag visa hur man tränar en häst. Det borde bra för att hästen kommer upp i level. Så nu kommer jag gå och prata med en tjej som kan hjälpa mig. Så hon är där borta. Vi ska bara springa till henne snabbt. Hon sitter på en häst. Här. Ja. Så tycker jag här. Och här, nu kan vi starta. Så då trycker jag på ja. Nu ska man trycka på OK. Så att vi startar tävlingen. Så nu trycker jag där. Och sen måste man trycka på rest hela tiden. Man ska ju försöka göra det snabbt. Då springer det med häst. Då kan man svänga här. Och nu svänger vi. Och så springer man upp från berget. Upp, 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 upp. Och svänger. Och nu ska vi, nu är vi på toppen. Så nu är en liten bana här typ. Oj, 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 vad det går fort. Och hoppa. Så. Nu så ska vi göra en liten genväg genom skogen nu. Så nu kommer vi hit. Oj. Wow. Det går väldigt snabbt. Wow. Kom igen. Nu har vi snart framme. Oj, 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 nu kommer en skarp sväng. Så. Ner på branta backen. Igen. Nu kommer den hit igen. Nu är vi snart framme. Och nu är vi framme. Min tid var... vad står det? Oh, yeah, nothing. Så nu ska vi till henne igen. Bra jobbat, säger jag. Sen kan man få lite pengar och det. Nu tänkte jag att vi ska göra en liten träning. Som en egen träning. Fast det är mycket, alltså man kan hoppa också. Så att du kan göra tävlingar. Så trycker man på E, A, B eller C. Då börjar vi med A. Och så trycker vi på kryss. Sen är det så här, och då ska man inte hoppa, man kan trava, man kan galoppera. Så jag börjar alltid med att trava här i början. Och sen börjar med galopp. Och så svänger vi lite, tills vi kommer till andra. Och försök att hålla inne i konen. Och nu, så... Man ska inte hoppa över den. Man kan springa rakt. Och springer mot konen. Och springer man snett igen. Och så svänger vi. Och då kommer vi över den här. Och sen springer vi till där som man trycker på igen. Så trycker vi på... Vi måste gå fram. Trycker vi på E. A, B, eller C. B. Och så trycker vi på kryss. Ja. Här kommer lite högre hinder. Så då kan
man lär sig hoppa ifall man ska tävla. Och så måste man hoppa. Och hopp. Och sen hopp. Hopp. Så. Oj. Jag slog min häst. Så. Och sen hoppar vi. Och för att man ska kunna hoppa. Man kanske inte vet det. Jag visste inte i början. Så då. Där som man trycker på mellanslag. Där trycker man. Man måste ha lite fart. Man behöver inte gasa botten. Man kan bara göra lite. Så hoppar man hela tiden. Och sen hoppar vi igen. Och hoppa. Och sen går vi till skylten igen. Och på igen. Och då A, B eller C. C. Och krysset igen. Så, nu är det lite högre hinder. Eller lite, mycket högre. Så då börjar man att springa, hoppa, och då måste man ha lite mer fart, för då kan man ju, ja, då kan man hoppa högre. Och ett tips, du måste vara beredd, för då ifall man inte är beredd så kan man stanna, för orkar inte hästen hoppa, för då får den inte mer fart. Då ska man svänga. Och hoppa. Och som det där. Och hoppa. Hoppa. Och sen springer vi till vattenhindret. Och hoppa. Och då, när man har hoppat lite, kan man börja gå med hästen. För att få, alltså han börjar bli lugnare. Och orka med sig. Och nu så tänkte jag att jag stannar här. Korta igen. Och så stannar vi. Och sen så tänkte jag att det var slut för idag. Glöm inte bort, följ mig och likea videon. Hejdå!